Jag ska lösa den här ekvationen. Och Jag studerar här då de olika nämnarna och ser att 2 eh, och 3 de är inte lika stora. Men däremot om jag tar och multiplicerar den här nämnaren med 3 så får jag 6 här. Och multiplicerar jag den nämnaren med 2 så får jag 6 Men för att inte förstöra eh, det här bråket så måste vi göra samma sak Både i täljaren och i nämnaren. Jag vill ju inte förändra värdet. Så får jag sätta parenteser där och multiplicera med samma siffra både uppe och nere. Sådär. Och då tar vi och skriver om det här då. Och jag multiplicerar in 3 i den här första parentesen. Så 3 gånger 2x. Det blir 6 stycken x. Och 3 gånger 1. Det blir 3 genom 6 här. Minus och så sen har jag nästa här. 2 gånger x, det är 2x. Och 2 gånger 2, det är 4. Genom 6 är lika med 9. Nu kan jag sätta på gemensamt bråksträck. Jag har då 6 stycken x plus 3 minus 2 stycken x. Och det här minustecknet det gäller för båda de här. Så det blir minus 2x och så sen blir det minus 4 här för olika tecken ger minus och så delar jag med 6 och det här är lika med 9. Så snygga till det här, jag har 6 stycken x, jag ska ta bort två stycken x så får jag 4 stycken x. Och jag har 3 och ska ta bort 4 så där är det minus 1. Genom 6 är lika med 9. Nu tar jag och multiplicerar med 6 på, på båda sidor. De där tar ut varandra. Så jag får 4x minus 1 är lika med 6 gånger 9 som är 54. Sen lägger jag till 1 på båda sidor här. Så får jag att 4 stycken x är lika med 55. Sådär. Och sedan så dividerar jag med 4 på båda sidor. Och Då får jag att x är lika med 55 stycken fjärdedelar. Det här 55 fjärdedelar går inte att förenkla något ytterligare. Utan där har jag mitt svar 55 fjärdedelar.